veckobilen. Jag missade igen. Jag måste bara sikta lite mer åt höger. Ah! Hoppsan, jag menade vänster. Gryntande geckos, är det stämnoteleskopet uppe på en slav? Vi går och kollar. Mästare, du har gäster. Aha, pyjamashjältarna. Söker ni ett teleskop kanske? Varför tog du det, Romeo? Det är väl uppenbart. Jag behöver det för min rymdlaser. Rymdlaser? Coolt! Va? Jag menar, men vad gör du? Jag ska rista in mitt eget ansikte på månen. På månen? Tror jag tar den här sidan. Den är ganska snygg, va? Absolut. När jag tar över världen kommer alla äntligen veta hur jag ser ut ju. När du lär dig sikta med lasern. Jag jobbar på det. Du får inte ändra på månen, Romeo. Så ge tillbaka teleskopet. Dumma kisse. Jag kan göra vad jag vill. Jasså. Stoppa dem, robot. Gecko, hjälp kattpojken med robot. Jag hindrar Romeo från att avfyra lasen. Bara lite mer åt vänster. Nu ska du få! Gecko, gör någonting! Gör vad? Jag kan inte stoppa en laser och en robot. Säg hej då, fågeln. Mästare. Kom igen nu, efter honom.